Jag heter alltså Rolf, är 53 år gammal och bor i Motos Lompolo. Jag har egen bostad, eller egen och egen. Jag bor hos mamma, men jag har eget rum så vi kan stänga dörren om vi ska ligga där och mysa. Eller mysa, dricka kaffe. Mitt stora intresse här i livet, det är väl matlagning, måste jag säga. Det är inga problem för mig att sno ihop lite blodpudding eller korv eller makaroner eller något sånt annat mumsigt. Annars på fritiden så sitter jag mest i traktorn. Jag brukar hjälpa mamma med potatislandet och finns inte det så finns det ju alltid någon annan jordhög som man kan knuffa omkring. Jag söker dig som vill flytta till mig och mamma här i Motos Lompolo. Är du duktig i potatislandet så är det bara ett plus. Om du kommer hit, då garanterar jag dig att du hittar en man som låter tystnaden tala på ett romantiskt sätt. Ja, det var väl det hela. Ring mig, Rolf. Puss.